in för, vad var det? 3 och 2. Ja, 3 och 5. Ja, det är... Jag får ju sälja mig. Ja, nu är vi på väg ner till Strängnäs modelljärnvägsmarknad. Hel dag på stan. Med grabbarna. Henne körde vi förbi. Tyvärr, damen, du får stå där. Jag var för gammal. Det är lite olika virkesgrejer för den som inte orkar skära själv. Så kommer man hem med en påse ändå. Med lite grejer, som vanligt. En rensstump till tutorial om ballastning av skeden. 3 stycken paket med trä för sågverket där borta. Och lite vagnar. 3 stycken har det. Mitt kol. Trevlig marknad. Lagom stor. Relativt nära för vår del som bor i Stockholm. Kanske vi ses där nästa år. Vem vet? Tills dess, ha det bra.